Det är en aldrig lugn stund för stadens bästa detektiv. Det är en börda, men ödmjuk som man är, så hjälper man såklart folket. Där är mannen själv, chefskommissarie Lennartsson. Han är den typen av person som skulle bita av din tunga och sedan skrika på dig för att du pratar otydligt. Ja, en riktigt hård kokt potatis. Många är rädda för honom. Och vågar inte lyfta ett finger. Men jag kan se rakt igenom hans spel. Hur många år har du jobbat hos oss, Robert? Vad är det? 2-3 år? Ja, tiden flyger när man löser brott. Det är just det, Robert. Du har inte löst ett enda brott på 3 år. Du sitter bara på ärslet hela jävla dagen och skriver på din maskin. Just nu betalar jag för brygga kaffe. Gott jävla kaffe i alla fall. Det där var nybryggt kaffe. Sortera papper när jag var borta innan 11. Och tänd lampjäveln för i helvete, du kommer bli blind om du sitter här i mörker. Sjön. Nej, men alltså, tycker inte du borde kolla med chefen innan? Chefen måste inte vara med på alla beslut som vi tar. Det är klart som fan jag ska vara med på alla beslut ni idioter tar. Släng in honom i bakluckan. Vi gräver ner honom utanför kontoret. Var är Kim? Han är ute och fixar grabben. Ja. I natt klockan 12, efter många månaders hårt arbete, ska vi äntligen bli rika. Jag vill tacka dig, Bill, för att du har varit exemplarisk under dessa prövade tider. Allt ifrån när vi rånade gruvan på dynamit till att
Infiltrera detektivbyrån så att det inte snokar i vad vi gör. Utmärkt. Den här staden kommer att bli vår. Och ingen ska stå i vår väg. Ingen! Ja, men då är vi redo för ikväll. Lennartsson. Natt klockan 12 slår vi till på alla bystadsbanker samtidigt. Och därmed ska vi bli snuskigt rika. Lennartsson! Vad i helvete! Fan vad mörkt det är här inne! Jag tror jag tar och tänder ett ljus. Lennartsson! Men jag är en jävel på att brygga kaffe. Va? Åh, bystad. Det tog sin tid, med en hel del uppförsbackar och sin beskärda del av omvägar och ja, en hel del blåmärken och trasiga kaffebryggare. Men nu är din rättmätige beskyddare tillbaka på sin plats. För man är ju trots allt Robert Andersson, privatdetektiv. Världens bästa detektiv.